Hälsning söka till ny video på min kanal. Nu tänker jag årets första endsvideo och gott nytt år. Men också årets sista endsvideo. Alltså, det är som att det här endsvideon är nämligen för alla produkter jag tar ut på under november och december. Och det är, jag lägger upp den här videon alltså liksom under 2022, hur det känns att säga. Så att liksom det blir ju årets första endsvideo, men för och alltså förra året. I alla fall. Alltså, det har gått crazy nu senast. Alltså, ser ni? Alltså, jag kunde inte använda min vanliga sån här påse. Utan jag fick ta fram liksom i den här stora lådan. Som blev väldigt sällan jag behöver ta fram. Helt knäppt. Alltså, ser ni hur stor den här lådan är? Helt fylld med så mycket olika roliga godbitar. Så det här kommer nog bli en ganska lång video. Jag ska försöka prata lite snabbt om varje produkt. Men vi har en hel del att gå igenom. Så, jag tycker vi ser igång direkt. För det första vill jag bara ta och säga, jag vet inte när jag ska börja. Och sen för det andra, om det låter som att, alltså, att det puffar i bakgrunden, så är det för att folk liksom skjuter en massa fyrverkerier och sånt. Det är nämligen den 31 december 2021. Så att, liksom lite på kvällen, och därför liksom skjuter massa raketer här utanför. Så att liksom, tyvärr kan jag inte hjälpa det, för att, alltså jag kan inte se att de ska sluta, så att liksom, det blir lite svårt. Men jag hoppas inte det stör er för mycket i alla fall. Så, jag tänker vi kan börja. Ska vi ta och börja med det här? Alltså nu kommer jag ta och göra recensioner just på Face Facts produkter. Alltså en separat video. Men jag tar på så mycket spelat ansiktsmasker från Face Facts. Och då har jag dessa tre. Det är två ansiktsmasker, alltså sheet masks, i varje fackning. Alltså 60 ansiktsmasker har liksom bara här. Och det ena är då så. Den här är Wrinkle Care. Den här är Hydrating och den här är Brightening. Och alltså jag tyckte faktiskt om den här ändå väldigt bra. Inga så här liksom som verkligen liksom lyser upp huden liksom så här helt fantastiska. Eller man verkligen bara wow vilken skillnad. Utan det är så här, det var bra, härligt. Dock så tyckte jag att själva alltså ansiktet på ansiktsmaskerna, om man ska se. Jag har nu sparat alla ansiktsmasker som ni ser. Så är det två stycken nu idag. Och alltså själva alltså sheetmasken, alltså själva liksom den här tygbiten. Det var väldigt liksom liten panna, alltså liksom så här, det liksom sträckte sig bara typ hit när man hade på sig den. Men jag tyckte om ansiktsmaskerna och jag har faktiskt ingenting negativt att säga med dem. Dock känner jag inte riktigt så skillnad mellan dessa, men hur kanske det, men jag känner inte inte så skillnad. De var i alla fall bra. Jag tänker så här, vi fortsätter med ansiktsmasker, för att jag kan se så här, jag har en hel del. Jag har, här är tre stycken, sen här har vi en till. Vi har, vi ser här, här är massa mer. Här var den andra delen, den ena där. Ja, det kommer säkert. Här har vi ännu mer till med. Här har vi också massa, de har sitter typ ihop tidigare. Ja, alltså som ni märker så är det en hel del ansiktsmasker. Här var till med. Ja, och så har jag en till som passar mig i burkform. Ja, vi har hel i alla fall. Så att vi kan börja med, jag lägger upp alla dem. Jag tar slut på massa här från Face Facts och olika liksom designer. Vissa dessa tyckte jag var bra och vissa tyckte jag inte alls bra. Då kommer jag inte ihåg exakt vilka som var de här som guldkornen. Men jag tror att det var den som jag tyckte var bäst om det här. Var nog den som jag tyckte hade liksom tråkigast ansiktet, men jag tyckte var man såg minst snygg ut i alla fall. Den här. Och den här var så då med Enriched with Vitamin C. Och jag tror det bara för att det var liksom vitamin C i den här. Och jag minns rätt så var den här som jag tyckte bäst om. För den kände jag faktiskt skillnad. Men de andra, den här kommer jag inte exakt ihåg. Den var antagligen ändå helt ok. Men det var några som jag tyckte var inte alls bra. Sen har jag någon som är såhär bi här. Det här tyckte jag, det här testade jag videon. Den tyckte jag visst om. Dock inte lika mycket som andra där. Den kände jag inte så skillnad på. Den var väl helt okej. Okay. Den var helt okej. Okay. Det var vissa som jag kände att var inte så himla bra. Ska vi se. Jag tror att det var, var det där med honey tror jag. Jag tror att det var den som jag inte tyckte om så mycket. Kanske att inte tyckte om den här heller så mycket. Men den kommer jag ihåg att jag tyckte om. Den här hunden tyckte jag också ganska mycket om. Och den var helt okej. De andra här tror jag var de som jag tyckte minst om. Såklart var de som använde typ i början. De andra kommer jag faktiskt ihåg. För det var de jag använde nyligast. Just det, vi har ju med en svensk grej. Sen så har jag också de här. Detta är liksom en och samma ansvast. Det är liksom att man då, i den här så är det liksom själva serumet och i den här så är det liksom själva sheetmask, alltså själva ansiktet man ska säga. Så tar man upp med den här, häller ner allt serum i den här. För man liksom typ tar liksom, mosar runt lite. Och sen så tar man sin sheetmask. Så att
Det är liksom egentligen samma princip som att bara köpa en sån sheet mask. Bara för att du liksom får lite do it yourself ändå. Så att om du tycker om det så kan jag rekommendera den. Dock var det inte så jättespeciellt. Så att det var nice. Jag tycker verkligen om sheet mask. Det är liksom såhär, det är svalkande och sånt. Alltså, I like it. Sen så, nu har jag kommit ifrån liksom face facts. Så sen har du alltså den här ifrån Sense Beauty. Och det är alltså en peel off mask. Det är så att det här är tre treatments i den här, alltså liksom tre användningar här. Jag har använt den här, jag tror jag använt den här ett halvår. Eller inte så här, liksom inte regelbundet direkt, men jag har använt den här hur många som helst. Dock brukar jag inte använda den hela ansiktet, utan det mest typ på min näsa brukar jag använda. Lite ut så här, lite i pannan och lite på hakan. Så det brukar inte vara, alltså ändå har jag använt det jättemycket. Så att, ja, jag kan säga att det är mer än tre liksom användningar på den här. Och jag har inte tagit så jättetjocka lager, utan det är rätt normal tjocka lager. Men det kan, ja, det, jag vet inte riktigt, men den tyckte jag faktiskt ändå helt okej om. Dock tar ju inte den bort som liksom, alltså på, alltså allting, allt skit i håret, om man ska säga. Utan det tar liksom, alltså mest bara hårstrån typ. Men helt ok liksom. Under eye mask. Den testade jag ganska nyligen. Den var nice. Jag testade även den här. Den var också väldigt bra. Jag testade faktiskt igår. Och den tyckte jag också om. Ingen favorit. Jag kommer dock inte att köpa om. Den här testade jag en video. Den tyckte jag också om. Den här testade jag också en video. Den tyckte jag också om. Det är också så här under eye mask då. Och sen så testade jag även den här. Den här tyckte jag väl helt okej om. Men jag kommer inte exakt ihåg faktiskt. Den var väl... Ja, det var liksom inte så här helt fantastiskt. Sen, det här vill jag också prata om. Det här är nämligen, alltså, det är den första fotmasken som jag någonsin testat. Fotmask socks är detta. Och jag sparar faktiskt en utav de fotmaskerna. För jag blev lite chockad när liksom jag öppnade packningen. För jag bara, what? För jag aldrig använder till det, så jag vet liksom inte hur riktigt det ska vara eller hur det ska se ut, om man ska säga. Så det är alltså då... Så här, nu är den här lite blöt för jag har tvättat den redan. Eller försökt i alla fall. Men så här. Så det är liksom som en stor strumpa. Och sen ska man liksom dra bort en liten typ klisterlapp här. Och ska man liksom ta och sätta fast den så här runt vristen. Så liksom den sitter hos plats så här. Och sen här i då så är det liksom två stycken sån här typ tyg. Och det är liksom där själva återfuktningen är. Alltså det känns lite så här weird, lite äckligt när man typ rör foten. Men... jag tyckte den var nice. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har inget att jämföra med ens. Men det var kul att testa det. Sen så någonting som jag alltid tar ut på. Det är ju såna här liksom förpackningar. Med massa papper. Ifrån Gunry. Älskar ju de här. Alltså jag använder dem typ 24-7. Nu har jag varit förkyld så jag låter kanske fortfarande lite konstigt i näsan. Men ja, och då gick ju mycket sånt här åt, kan jag säga. Det gick åt lite mer än en hel sån här. Så att, men jag använder dem här hela tiden. Alltså, jag sminkar mig lite och tar bort lite läppstift och... Den här på golvet, men okej. Det är allt. Alltså, jag älskar det. Sen här avsmyckningsvätter. Också guldvärt. Perfekt att ha. Speciellt typ när man spelar in så här rensningsvideo och sånt. För då är det bara så här snabbt bara ta bort någonting. Det är med dem tycker jag jättemycket om. Sen det här. Också det är jättebra när man tar bort typ läppstift och sånt också. De här ifrån... H&M. Alltså hand and face 10 pieces wet wipes with a scent of sweet peach. Det här älskar jag doften på verkligen. Och jag tycker faktiskt är så himla söt. Jättebra. Älskar alltså spelet att ha typ i handväskan och sånt. Liksom. Perfekt. Ett tips faktiskt. När man har såna här avsmyckningsvätter och våtsvätter. Om du har typ en dammig hylla. Alltså typ så här fullspröd och sånt. Ta den här och bara. Det var, alltså det funkar faktiskt riktigt bra. Okej, så det är sånt där litet lifehack. Älskar. Alltså jag på riktigt älskar den här serien ifrån Garnier. Från Garnier. Och det är alltså deras Fruities Aloe Vera Hair Food. Nej, men alltså på riktigt. Den här serien är så galet bra. Jag har tagit ut på två stycken liter utav deras shampoo. Så jag kan ta och visa det alltså då ut så här. Alltså, nej, men alltså jag är besatt av den här serien. Alltså, jag är verkligen besatt av den här serien. Så ser den ut. Det här ser lite schampo, eller balsam. Och sen sist men inte minst tog jag också slut på deras hårinpackning.
wow, vad jag älskar den här serien. För det första så doftar den så gott. Det verkligen känns så fräscht i håret. Nu har jag faktiskt tvättat håret idag. Dock så använder inte jag det här hårbackningen, utan jag använder det från L'Oreal. Men det är lite samma där, tycker jag. Men jag använder schampo och balsamet. Fast jag har det i barnrummet och de som jag inte tar sig på. Och alltså jag älskar. Jag bara, wow. Jag är höga hittat min serie. Jag bara, det är så den tycker jag verkligen om. Sen tycker jag om den här från L'Oreal som jag också tjatar om hela tiden. Så det är som den serien som är typ den här orangea serien från L'Oreal. Både schampo, balsam och hårpackning. Och när jag får ner, det är liksom mina go-to-serier. Alltså ever, den bästa. Body Scrub från Sense Beauty. Det här är liksom ändå ganska grova skrubbkorn. Så om du tycker om det så kommer du verkligen tycka om det här. Men inte helt galet grova. Men inte liksom milda lite mer till grova hållet skulle jag ändå ta och se. Men jättebra. Alltså jag tycker om den. Den, det är liksom alltid den som jag kör på. Det här, alltså oh my god, det här ska jag berätta för er. Vill du ha världens bästa, alltså rengöring för alltså, sminkbort, eller vet du, borstrengöring. Alltså ni har den här, alltså ni har den här. Det här är liksom, som ni ser, det är liksom helt slut. Men det är liksom en tvål här i, som liksom sitter fast i själva burken då. Och så du gör, det är att du först sköljer borsten under vatten. Eller om du har liksom, jag brukar ha typ en liten skål. Och så brukar jag liksom doppa borsten i vatten. För att liksom inte slösa på för mycket vatten. Sen tar jag borsten, liksom när det är blöt. Liksom tar borsten, liksom drar runt så här i den här tvålen. Och sen så tar jag liksom, och verkligen supernoga och sköljer ut. Liksom, och verkligen försöker få bort allt vatten i borsten. För att om du har kvar någon produkt från den här, alltså på borsten. Så tycker jag borsten blir väldigt äcklig. Så man måste verkligen vara jättenoga med att ta bort allt. Alltså all rengöring för den här. Men om man lyckas med det. lyckas. Men om du gör det. Alltså jag har aldrig hittat någon rengöring som tar bort. Alltså både borstrengöring och för beauty blenders. Alltså bästa, ta en beauty blender och bara gugga runt här. Skölj under vatten. Du har alltså, de blir så nya. Alltså till de här de borstarna. Som jag försökt. Alltså hur mycket olika grejer som helst. Alltså jag har testat ditt och datt och ditt. Alltså hur mycket olika borsten jag gör som helst. För att få bort allting. Alltså det är, sånt, det är när produkten verkligen sitter fast i borsten. Den här tar bort det. Alltså den får det sitt och nya borstar. Och det blir, alltså. Det är helt galet. Alltså det här. Jag köpte den här på Dollarstore för 30 kronor tror jag var. För ändå väldigt länge sedan. Jag kan säga att den här har hållit jättelänge för mig. Alltså jag har ju hur mycket borstar som helst. som ni kanske vet. Och liksom. Den kan rengöra hur mycket borstar som helst. Alltså den tar nästan aldrig slut, känns som. Bästa köpet någonsin. Alltså dock har jag inte hittat den på Dollarstore. På ganska bra tag tyvärr. Men jag måste köpa. Jag måste hitta den på internet för att det är. It's the best. Gunry tvål. Det här är en av deras jultvålar då. 2021. Detta var deras handtvål. Äpple kanel är detta. Och jag tyckte verkligen om doften. Och jag tror att det säger att den är slut. Så att ja, jag tyckte om den. Hela familjen faktiskt tyckte om den. När vi ändå är inne på Gunry så har vi också tagit ut på såna här cotton pads. Eller detta är liksom de bästa som finns. De köpte jag också i varje video. Sen att jag verkligen tycker om de här som jag också använder. Så det är så stora, ni vet sån här typ. Så här stora cotton pads. Perfekt när man tar bort smink. Spelat när man har liksom väldigt mycket. Att det är ögonsmink och det måste ta bort mycket smink. Då tycker jag de är väldigt bra. Och här var till, sån här är ju. Det här var nog ingen heller favorit, om jag var inser rätt. Och alldeles ansvarska är ju med olika, alltså extrakter. Eller en rice with. Ja, och det här är då alltså strawberry extract. Och sen finns det då vitamin C, det fanns ju typ honey. Det finns, ja men det fanns jättemycket olika. Och liksom, så man kan lite kolla på. Så ja men här tror jag min hud kan tycka. Dry shampoo ifrån Kix Beauty. Kix Beauty finns inte längre, så kan jag inte riktigt tak. Rekommenderar den, men jag tyckte den var väldigt bra. Jag tycker om dry shampoos som är med liksom för någonting som jag verkligen tycker om just med dry shampoos, som till exempel den här då, så är liksom for dark brown hair, alltså liksom att det är färgat torrshampoo för liksom den hårfärg man har, och det tycker jag verkligen om, för att liksom, om jag tar för mycket av ett vanligt dry shampoo som är liksom om typ vitt dry shampoo då, så liksom alltså det blir grått i mitt hår och det vill jag inte ha. Dock så behöver jag inte ha någonting som är just med färgat. Men jag tycker ändå. Dock så tycker jag att det här liksom. När man gjorde typ så här. Alltså man liksom blev helt mörkbrun så här på händerna. Och typ när man liksom bara drog så här. Så liksom blev det. Alltså man liksom blev färgad på händerna och sånt. Vilket jag tyckte var lite konstigt. Men det såg ju bra ut. Men det var liksom så här. Ja.
Dock tycker inte jag så mycket om dry shampoo, för att jag tycker det är mycket fräscht att bara tvätta håret. Alltså, dock ser väldigt bra, alltså superbra att ha i alla fall. Alltså, jag älskar det. Jag kan säga såhär, det går åt, även fast jag inte vill att det ska gå åt. Alltså, så. Sen så har jag också tagit ut på en Depend, sån här makeup, eller nagel borttagnings remover. Och älskar, alltså det här är som den removern som jag använder för att ta bort nagellack. Och jag älskar Depends nagellack, alla deras nagelgrejer. Det är som, it's the best. Till exempel de här färgerna som jag har på mina naglar nu. Depend, alltså bästa. Och just den som är i blå fackning, den tycker jag verkligen om. Så den kan jag ta och rekommendera. Och det tar verkligen bort nagellacket supersnabbt. Dock tycker jag det är lite jobbigt när man ska ta bort rutt nagellack. Inte för att det är liksom jobbigt att ta bort det, men det liksom blir helt, vet, rutt runt hela nageln, vet. Liksom ser ut som att jag typ, alltså det blöder runt nageln. Alltså det ser inte liksom nice ut. Så att, ja, jag tycker det är snyggt med röda naglar, men det är inte lika roligt att ta bort det, om man säger så. Sen så, just det, jag tog slut på den här, just det. Kan jag tänka bort att jag tog slut på den här. Men det var i början av november, så att ja. Detta i alla fall är en Midnight Mousse Body Wash Gentle Cleanser. Gentle Cleanser with Amber Extract. Från H&M. Och alltså jo, den var bra. Jag vet inte, alltså det var liksom, ja, alltså shower gel är lite shower gel, tycker jag. Och den doftar väl, jag vet inte exakt vad den doftar, men jag tror den doftar ganska. Och jag har ingen, alltså jag är förkyld så jag kan inte dofta. Men den doftade helt okej. Okay. Alltså inte The Body Shop gott liksom, inte The Body Shop ringa liksom, men helt ok. Det här, alltså det här är jag så chockad på när jag tog slut. Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Jag tog slut på en sån här stor ansiktsmask från The Body Shop. Nej men alltså jag blev så chockad. Jag trodde typ aldrig skulle lyckas ta slut på en sån här. Dock har jag faktiskt tagit och rengjort hela den här. Så att nu kan jag faktiskt inte ta och visa. Varför fastnar den här i locket? Så dock kan jag tyvärr inte ta och visa. Alltså för att liksom, alltså jag har ingen produkt här i, för jag tog och liksom rengjorde hela, så tänkte jag att det kan vara bra att ha typ någon annan ansiktsmask och sånt i. Sen är det faktiskt helt ren, dock så doftar den fortfarande Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask, för den doftar ju väldigt starkt. Men jag älskar den här masken, det här är verkligen en av de bästa ansiktsmaskerna som finns, alltså ever, på riktigt. Vill du ha en riktigt, alltså liksom deep cleansing mask, så verkligen, så här, det, alltså, det verkligen känns någonting på ansiktet, det verkligen känns så här, åh fräsch, det känns som att jag bort den. Det är den här, alltså jag kan inte rekommendera ett annat. Alltså, that is it. Köp inte den här produkten. Alltså gör inte det, alltså på riktigt, snälla. Lova att aldrig köpa den här produkten. Förutom om du är jätteförsiktig och inte gnuggar i ögonen. För att när jag använder den här, alltså typ min syn blir nästan typ sämre. När jag så använder, alltså vet, så här, typ när jag hade tvättat bort och liksom gnuggat i ögonen och sånt. Det står dock här på baksidan så här, avoid contact with eyes. Men jag testade nämligen här, alltså W7s hudvård i en video. Och det hade ju inte någon annan redning. Och jag är inte sån som fuskar när det kommer till olika challenges. Så att därför så liksom jag inte använde någon annan redning. Och valde bara använda den här. Vilket jag inte ångrar nu efterhand. För att när man hade använt den och liksom jag hade gnuggat ögonen. Jag var jätteförsiktig att inte titta eller någonting. Så liksom typ det blev suddigt liksom för ögonen. Vilket var alltså jätteobagligt. Och sen började jag använda min vanliga rengöring och då bara blev det helt magiskt liksom. Så att jag bara, köp inte den. Alltså det är liksom verkligen avoid contact with eyes och i så fall liksom ta lite på kinden. Men alltså det är inte, alltså det finns så mycket bättre rengöringar. Där du inte behöver vara livrädd för att inte få ögat. Så att, ja. Nu har jag faktiskt kommit till 4 produkter kvar och det är faktiskt bara smink och lite sådär. Det första är bara en liten sån här, alltså kanske inte det värsta, liksom bästa någonsin, men jag använder den till glitter tror jag. Ja, för jag lägger på ögonlocket. Det är så en engångsapplikator. Så att, därför tog jag med den. Sen, nu har jag bara kommit till smink och ett nagellack. Jag tar slut på det bästa någonsin. Ultra Harder ifrån Claudia, som är liksom bästa toppkottet ever. Vill du få starka naglar, då är det här som jag går på. Det kostar typ, jag tror det kostar 12,95 kronor på Ullared. Vilket är ett galet bra pris för 12 milliliter. Yep. Och liksom det är verkligen bästa, liksom håller naglarna jättehårda. Jättefint på naglarna och alltså det är liksom det här jag kör på. Jag kör inte på topcoat, jag kör på det. Och det är liksom
gör det, för jag är jättestark, så man kan inte rubba mina naglar ens. Och den har hjälpt mig. Sen så har jag också det här som jag tar slut på. Detta är då ifrån Sleek. Det är NSDS Foundation, som är alltså Lifeproof Foundation, Medium to Full Coverage, Sweatproof och Oil Free. Och jag har LP03, 30 ml. Jättebra foundation, alltså jag tycker det är jättefin. Det liksom ser fin ut, dock tycker jag att just den här liksom färgen är liksom lite orange och så. Så därför brukar jag ta och blanda den med den här. Du vill bara fokusera på mig. Så, där har vi det. Och jag brukar även ta och blanda den och den här. Och jag tycker det blir jättefin färg och väldigt fint resultat. Så att den tar jag på, dock inte min favorit. Jag använder den här med min New York Fit Me foundation och de är mina go-to foundations, om man säger så. Men den är jättefin. Sen så har jag också tagit ut på det sista för den här videon. Det är alltså det här. Det är alltså Max Factor False Lash Epic heter den. Och detta är liksom en av mina favoritmascaror. Dock har den en liten konstig form på själva borsten. Alltså om ni ser liksom. Det är liksom en väldigt unik form, om man säger så. Alltså den här liksom lilla spetsgrejen här uppe. Men jag kan säga så här. Det separerar fransarna jättefint. Det är liksom väldigt bra att ha den här grejen som man läggs fram. För att liksom det separerar fransarna. För att få längd och. Alltså när du är van vid själva borsten. Att den är väldigt liksom ovanlig. Att den liksom inte är som vanligt. Så är den väldigt fin. Alltså verkligen. Jag kan säga så här. Typ tredje gången. Där den här. För första gången jag kommer du peta i ögat. Alltså jag lovar dig. Men tredje gången. Alltså you're going to be sold on this mascara. Alltså riktigt. Den är liksom. Det är bäst. Eller en av de bästa. Men hörni, nu har jag ett berg på min säng. Och vi har faktiskt gått igenom alla saker jag tagit ut på under november och december. Innan vi kör outro vill jag bara ta se. Alltså jag glömde helt bort att jag har ju massa saker i den här också. Alltså jag vet att jag förvarade liksom grejer i den här stora containern. Så jag, alltså nu är det några dagar senare. Det är typ den 4 januari tror jag. Eller så där. Och jag förvarade allting i den andra och sen glömde jag bort att jag liksom hade lagt ner lite saker i den här också. Och här är lite mer smink, lite blandade grejer. Sen kan vi ta och dra igenom detta liksom lite snabbt. Men jag har tagit ut på dessa produkter under 2021. Men det var bara att jag glömde liksom, jag glömde bort att jag lagt ner grejer i den här som min vanliga påse. Anyways, jag tar ut på en till sån här liksom med papper i. Och alltså jag älskar den här, jag använder dem på riktigt typ. Hela tiden. Och här i Galaxy. Och den är från Gunry. Alltså, jag pratade om dem tidigare och jag alltså, älskar dem. Sen tog jag även slut på 2 stycken ansiktsmasker från Glam of Sweden. Det var nämligen 2 stycken liksom användningar i den här fackningen. Och jag använde båda dem såklart. Och det är liksom ögonmasker helt enkelt. Alltså, jag är inte så jättefan av den här. Alltså, den är liksom, den är helt okej. Men jag tycker liksom det sticks lite under ögonen när jag använder den här. Och jag känner inte så här. Jag märker ingen skillnad, det sticks under ögonen, det känns inte så här. Så att jag bara, wow! Den vill jag köra mer utav, så att jag känner så här, nej, den kan man skippa. Nej men alltså på riktigt, finns det något bättre än The Body Shops handkrämer? Och just den som är doften Moringa, vilket är, alltså den, alltså Moringa-doften, den passar verkligen i allting. Alltså shower gel, body butter, body yogurt, hand cream, alltså you name it, allting. Alltså vissa dofter passar så här bättre i shower gels eller bättre i body butters. Men så här, alltså Moringa passar verkligen i alla. Och The Body Shops handkrämer är helt magiska. Och just detta är 100 ml. Så det är helt galet att ta slut på den. Men det är som, jag älskar den doften. Och liksom då blir det, då använder jag produkten med om jag tycker om doften. Alltså bästa, alltså. Det var den här serien jag pratade om förut. Jag bara, va? Liksom, men alltså, jag tänkte så här, vad hade inte jag tagit slut på en sån? Men det är bara att jag har lagt den i den här påsen. Och det är sån här serien jag använder fortfarande i badrummet. Alltså, superbra. Alltså jag älskar den här. Liksom, den här är då från L'Oreal och det är deras alltså hair mask. Alltså en hårinpackning helt enkelt. Och det är som den här och den från Garnier som är aloe vera. Det är som de som är my faves liksom. Sen så har jag också tagit på en liten moisturizing, eller Moisture Surge Overnight Mask från Clinique. Alltså jag tänker så här, smink och sånt, absolut, det kan man använda liksom lite billigare märken, alltså lite så här. Men just hudvård, tycker jag så här, då ska man faktiskt köpa lite dyrare märken. Alltså typ så här, det behöver inte vara mycket dyrare, men bara så här, alltså inte det billigaste. För att liksom,
man ska köpa någonting som verkligen huden tycker om och så att man kan använda. Man kan testa med sminket helt enkelt. Ja, jag tror ni förstår vad jag menar, men jag tycker den här är bra. Alltså jag tycker verkligen om det. Jag tycker verkligen om alltså overnight mask, alltså sådana ansiktsmasker som man tar liksom sover med och som man inte behöver ta och tvätta bort och någonting, alltså liksom. Det är typ som en, alltså, lite tjockare nattkräm typ ungefär. Och jag tycker verkligen om den. Den Moisture Search serien, den tycker jag verkligen om från Clinique. Bara smink kvar och jag har faktiskt 4 stycken. Oh, hjälp. 4 produkter som är i sminkväg. Som sagt, 4 stycken sminkprodukter. Alltså favoriter hela bunten, så det är faktiskt inte ett tak. Vänta för att visa er. Ska vi ta och börja med det här? Det här är liksom min. Alltså jag vet inte vad jag ska säga, det här är bara den bästa mascara någonsin typ. Alltså jag trodde faktiskt inte jag skulle tycka om vattenfastmascara så mycket som jag faktiskt gjorde. Det här är nämligen då från Maybelline New York, Lash Sensational Full Fan Effect. Från Maybelline New York då, som sagt. För det första tycker jag verkligen om borsten. Alltså jag tycker verkligen om den här Lash Sensational serien. Jag har testat en sån, en likadan mascara fast inte är i waterproof. Och älskar. Alltså liksom man får längd, man får liksom det separerar från sig, det ser jättefin ut. Det är verkligen så här en svart färg om man då väljer en svarta mascara såklart. Och jag testade den vattenfasta och först tycker jag verkligen, alltså först tycker jag inte om den. Alltså inte för att mascaran var dålig, utan det var för att man fick inte bort den. Alltså den är så vattenfast att det finns inte. Alltså liksom, du kan ta och bada med den mascaran. Alltså det är som, man kan duscha liksom och göra så här, du kan inte bara gnugga ögonen, försvinner inte. Det är helt galet, så att man behöver verkligen köpa en. Alltså sminkborttagning som tar bort vattenfast smink. Men om du hittat en bra sån rengöring, alltså go for it, alltså kör på den här då, för att det är verkligen the best. Perfekt för dig som typ tränar mycket, typ spel på vinter och sånt, när det regnar, man vet inte riktigt hur värdet kan vara. Och på sommaren också när man badar mycket och sånt. Så att vattenfast mascara, den tycker jag verkligen bra, jag kommer definitivt ta och köpa om den. Och jag tycker verkligen om Maybelline New York mascara. Alltså det här, oh, alltså jag kan inte tänka mig att jag inte kommer leva med det här nu, men ja. Detta är nämligen då ifrån Max Factor. Det här är liksom min typ all time favorite läppglans. Alltså liksom, jag har tagit bort det där stoppet typ här. Så jag liksom verkligen kan ta och gräpa ur. Alltså liksom jag kan inte, alltså det finns liksom ingen produkt kvar. Alltså jag får inte tag på någon produkt. Det är så sad. Det här är nämligen då ifrån Max Factor och den här är i 15 Radiant Rose. Och det är ett radiös läppglans helt enkelt. Alltså jag kan inte beskriva hur mycket jag älskar. Jag tycker det sitter jättefint, inte alls klibbig. Alltså det här är verkligen det bästa, det passar verkligen till alla sminkningar också, alltså färgen då. Alltså den är så fin, alltså wow! Jag älskar den, så glansigt, alltså. Ja. Sen också slut på det här, det är från, också från Max Factor. Miracle Prep Lip Scrub. Och det är faktiskt första läppskrubben typ någonsin. Jag har haft med i en studio, men någon gång måste vara första. Och alltså jag tycker verkligen om det. För första tycker jag verkligen om att det är liksom ett alltså, läppstiftsform. För liksom, i vanliga fall brukar det liksom vara i burkform. Jag tycker verkligen mycket mer om just det här formatet. Superfint. Alltså liksom, det skrubbar läpparna jättebra. Det liksom gör inte ont när man skrubbar det. Och jag tycker om att det liksom är sagt, alltså som ett läppstift. Det är mycket enklare, det är inte kladdigt på fingrarna och sånt. Samt att det är liksom typ lite åtfuktning. För liksom, om du tänker typ ett läppstift. Och så är det liksom typ, liksom i mitten så är det typ lite återfuktning. Eller jag vet inte om det är olja eller vad det är. Men liksom det blir väldigt, jag tror inte det är olja, men det, är liksom, det blir inte bara skrubb, utan liksom det är väldigt härlig, behaglig skrubb måste jag säga. Alltså jag tycker verkligen om den. Det är också synd att den är slut faktiskt. Och sen sist men inte minst, innan vi tar och rullar outrot, så är det också från H&M och det är deras bryngel. Och jag har verkligen tyckt om den här. Alltså det här är liksom en ett clear bryngel. Som ni ser så är det liksom inte clear längre, utan liksom det blir lite färgat, för jag har liksom haft typ, oftast har jag bara använt den här, i alla fall tidigare så använde jag bara den här. Och sen så var det vissa perioder jag använde typ lite färg under och sånt, och liksom det har blivit att den här produkten helt enkelt blivit lite färgad. Men jag tycker verkligen om den, den är bra. Nu är den dock både liksom gammal och typ slut, så det är liksom, ja, den är lite klumpig också, men jag tycker verkligen om den här. Så att det kan jag ta ifrån. Det här är faktiskt, jag vet dock inte om man kan köpa den, alltså man kan köpa den separat om man ska se. För den var nämligen i en palett som jag köpte ifrån H&M. Alltså den här, så är liksom ett bryn, alltså en brynpalett. Och då låg den bryngelet liksom här på sidan. Så det vet jag inte om man kan köpa den separat, men jag tycker om H&Ms smink, det har jag testat i alla fall. Men nu är både den här påsen tom
och den stora liksom backen, vad ska jag säga. Och det var helt enkelt allting jag såg upp under november och december. Vet ni vad, jag känner såhär, jag gör ett nytt outro istället för att liksom köra det gamla som jag redan har spelat in. För jag känner såhär att jag pratar så länge för jag. Så vi gör ett nytt. Men detta var helt enkelt allting jag tog ut på under november och december sagt. Och glöm inte att hålla utkik på kanalen, både efter massa rensningsvideos, samt att det kommer komma upp en årsrecension på alla produkter jag tog ut på under 2021. Alltså, vi snackar kategorier, vi snackar allting, alltså all smink, alla hudprodukter, alla ansiktsmasker, alltså jeez, så många ansiktsmasker. Och vi ska liksom både se hur mycket det är, samt hur mycket pengar allting är värt. Och det skulle både bli liksom spännande, intressant och så läskigt. Och liksom se hur mycket jag spenderar varje år, alltså lite rädd för det, men ja. Så glöm inte att hålla utkik efter den videon också. Samt massa rensningsvideos, för nu är vi inne i rensningsträsket igen. Men jag får inte om den här videon, om den videon, tumma upp, skriv på kommentarerna och glöm inte att prenumerera, så vet jag sista video. Hejdå!